Hej och välkomna allihopa! Risma Mass University! Vi vill tacka Modern Ladies. Välkommen oss. Underbart. Nu är det så här att vi ska ut på turné med Modern Ladies och Graybeards. Och vi är så otroligt tacksamma för det. Och otroligt tacksamma att ni är här och ser vad de flera sa. It's going to start now. Yes, it very is. We're here in Sweden. In Sweden we have the Timothy. Yes. In Sweden we have the Henke. Yes. In Sweden we have the David. Hello. In Sweden we have the Isaac, my brother. Hello, dear. And in Sweden we have the Latino boy. Och så står det Karlskrona. Stycker du kör? Kör. Fuck you! Polen, vi kommer! Vi kommer spela funk för er! Ja. Ses i helvetet! Vi är i Norrköping! Ska växa pengar! En ny batteripack! Nu är vi i Oskarshamn. Precis. Det är pissväder. Det känns som att det hela den här resan har varit, jag har somnat så vaken och stannat. Jag bara, varför stannar ni? Så vaknar jag. Varför stannar ni för? Så bara, nej, jag ska in och pissa på Max. Bara, fan! Nu är vi framme i båten. I Karlskrona. Karlskrona. Sådär, varsågod. Tack så mycket. Nästa gång smugglar vi knark, grabbar. Det här var ju pissenkelt. Ja, men ha en bra turné då, grabbar. Ja. Ska vi spela på färjan? Nej, tyvärr. Han var tråkigt. Kameraception. Ja. Hej. Kör det som fan, din kamera är större än min. Pigg och kring. Otroligt. Nu har jag fått tag i en dusch. Så nu luktar man både gott och ser underbar ut. Så det är... God morgon. God morgon. Nu är vi i Polen. Polen. Människor får gå enbart i 10 km i timmen. Ja. Ja. Pigg. Ja, alltid. Ja. Hade du sönder toaletten? Ja. Nej, men den där vattengrejen med all koppar i. Jag ska inte brunna här. Jag ska sluta loss den. Nej, men tjenare. Ja, det var ju glass och kaffe här. Man blir inte av med någonstans, oavsett var i Europa man är. Nu är det pengar. Nej, det är bra. Det ska vara. Hallå. This is our college school trip. Here we are in Poland. Yeah, it's amazing, green. Ish. And these fabulous guys are trying to learn how to open this red thingy. Klappa en gång. Nej, det behövs inte. Jag har inbyggd mikrofon. Det var inget. Hej allihopa. Nu är vi i Warszawa. Och vi är på en pizzeria utanför Midtport på vårt hotell. Vi har varit inställt idag. Men hotellägaren fixade ett open stage i centrum i Warszawa. Så vi ska dit efter vid 6-tiden. Klockan är väl 4 nu, 3. Och nu sitter vi här på pizzerian vid ett långbord allihopa. Wave you fuckers.
Hello. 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 Where can we park? Yeah. Here. Here. Just here. Yeah, here. Are you sure? Very good. Very good. Are you sure? Yes. Not get a parking ticket? No. No parking ticket. No. Okay. Okay. All right. I believe in you, man. Spontan gig. Ja, en kille från vandrarhemmet gav oss den här adressen. Nu sitter vi här. Berätta om dagen. Ja du, fan ska man säga om här dagen. Det var jävligt mycket kurvor här va. Nej, vi åkte bil som vanligt. Stannade på donken. Åkte lite mera bil. Sen så har vi kommit till Warszawa, så att säga. Sen insåg vi att fan det är inte så jävla fint i Polen. Det är mest lera. Kämpe i studion. Śniadanie. Danie. Pokuszać. Kofi. Yeah. Ile? Pięć? Six. Five, six. Isa komuś. Sześć kofi? Yes. Thank you so much. Do pokoju czy tu? All English. Dobro. Så om folk ska åka till Polen kan de ta med sig en tolk. Eller så kan de bara skita i Polen och så åker de förbi Polen. Nej! Kommer han, sångaren. Det är roligt att ni också var här. Har du en stanna? Där är det. Vilket skitspeed. Hallå! Fan, nu ska vi vara här. Efter den här vägen är det potthål som är djupa som så. Det är helt sjukt och det smäller hela tiden. Jag ser den där, bara gudong! Jag har känt så här. Jag lägger 90 på 70-väg. Och när alla ska köra typ 60, då kör vi 80. Och när det är 140, då ligger de i 170. Så det är så här, de dubblar med 3 på varenda gång liksom. Då har vi kommit till Tjeckien. Tjeckien. Utan att märka det. Ja, kan du berätta vad som gäller? De bara körde som vanligt. Och sen så började polisen följa efter dem. Och sen så körde polisen om dem. Och så följde de efter polisen och så stannade de dem. Och sen, nu håller de på förhör Ida i polisbilen. Ja, gör det. Bra, tack. Hej. Jag har ingen vägmärke. Man måste ha vägmärke för att köra på motorvägarna. Oj, det har inte vi heller. Ja, det har inte vi heller. Och han sa det, de är ute och jagar nu. Så att så fort som jävla möjligt ska vi stanna. Jag ska skicka bil. Man köper det på mackarna för typ 20 kronor. Ja, kör det. Det blir bra. Lite snett, men det är charmigt. Så. Alligator Crystal Rock Pub. Masterversity, Gravers, Snorra Ladies. Yeah. Jag tänkte såhär, vad är det där för turist som kommer såhär? Överallt går ni med era kameror. Ja. Bra man, har ni soundcheckat? Vi har inte soundcheckat än. De är ju och ställer bilen någon annanstans. Vad tänkte du, stå över en halvtimme innan gig börjar, hittar vi parkering? Börja gigget om en halvtimme alltså. She don't care how old you are. She just wants your money and car. I don't know what to say.
Vad fan? Vad tyckte du om giget idag då? Det var intimt, naket, nice. Ja precis, Henke med något. Nej men det var nice för vi körde ut alla stärkare helt akustiskt. Det var bara sången som var förstärkt i Kiva. Det fanns en liten garage-feeling i det nästa gång. Ja, vi fick lakan också, vad härligt. Det är ju bra. It's a good sign. Jag vet inte vad. Ja, vi somnade. Jag somnade med trippelvit hals. Ja, ska vi dra vidare då till nästa ställe? Ja, fan nu är det. Fan är det där nu då? Det har jag någon koll på. 40 mil åt något håll. Åt något håll, ja. Kanske runt i en cirkel. Fortfarande i Slovakien då. Ja, det finns på GPS. Det är lugnt. Va? Ja, det tar ju i alla fall 5 timmar och 15 minuter att åka enligt våran GPS. Vart är vi? Vi är på väg till Postage. Vi stannade på en McDonald's-restaurang. Ja, nu är det dags. Nu ska vi smaka den här tjeckiska maträtten då. Bidonzove piroj. Fan tog jag med. Nej, vi skulle få inte öppna här lite och se vad som händer. Nej, vi ska ta hela. Kör. Snygg. Mm. Smakar mycket ost. Ja, en liten statusuppdatering då. Köbildning, så in i helvete. Vi är lite sen till gigget. Vi är någonstans i Europa. Ja, det är en bra grej. Vi har kommit fram till spelstället och det är i en källare som vanligt. Och vi har aningar om användning av substanser. Men det är bara att tuta och köra. Yes. Vi har fått hemlagad mat. Från puppens, chefens fru, typ. Vi slår typ puppchefens fru som har försökt. Smakar väldigt bra. Smakar bättre. Det är något som inte är från snabba mat. Nu måste jag öva min sång. Jag måste värma upp min röst. Na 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 oh, I'm choosing love now, you Mary Jane. Choosing love now, you. Han har lyckats ha sönder två toaletter. Han har sönder fönstret. Och nu har han sönder fönstret dessutom. Så det är... Leandro, han ska inte ta på något. Inte mig heller. Annat än sin gitarr. Och inte mig. Nej, och inte dig. Inte... Välkommen till mitt och Maris sovrum. Det är späs på väggarna. Det är orange. Det är jävligt trångt. Och säggen, den är stenhård.
Hej! Hej! Hey. Blir du nå fin då? Blir du nå fin då? Ja. Jag vill ju, jag måste ju behålla mitt förhållande. Märker att han var med den hårda sängen. Ja, men precis. Så har han kommit hem. Ja. Och då var åh. Vi har ju sån här madrass som formas efter kroppen. Ja, tempur. Ja, precis. Ja. Och det är så här, åh. Ja. Då kommer han aldrig upp. Nej. Så var det när vi kom från Kina. Ja. Det är typ samma sängar. Det är typ en massa i skiva och så lakan på. Ja. Packa ner lite grejer. 50 gånger. Ja. Can I take your bag, mister? Jag på Toblerone när jag säger det. Bra marknadsföring. Word up. Men det är så jag, vi tar paus mellan Weekend with Take It Slow. Nej, fuck, mellan Take It Slow och Gold Digger. Precis. Då tar vi paus. Och sen så kör vi Gold Digger. Och sen slutar. Så nu byter Timothy. Trumpina direkt. Och sen. Och då kan du förklara. Ja, då säger man. This is how we call the vibe. Nu har vi kommit till... vad heter det? Kukamusinkakurvo. Svårt att uttala. Men, vi har kommit till spelstället och det är vinylförsäljningen. Så de kränger vinyler. Det är största scenen hittills. Det känns riktigt nice. Så det är bara en stor grej. Då tycker jag den där är snyggare i så fall, om man ska gå upp i scenen. Åh, oh, vilken fräv! Shit! Den måste ni skaffa. Fy fan, du gryddar dig i rock and roll. Yeah. Gen där. Det skulle vara skönt att det här var liksom... Du kastar ut den basen med gitarr bara. Ja. Nu är det som regel. Då springer vi hem till grejerna nu. Den är så vacker. Den är jättefin. Den är jättefin. Vet du vad ni gör för spelare? Nej, den är nästan alltså själva. Just bought my first bass. Well, nu ska vi fan... Filmar du Bugs eller? Nu ska vi till hotellet. I... Selina? Selini? Selina? Selina. Selina. Ja. Jävlar, vilka fina rum. Helvete. Jättefint. Shit. Oh, två varsina sängar. Ser ut som hemma hos någon som mormor och morfar typ.
kilometer man är nere i Lundin. Stöldgods. Nu blir jag kaffe och sen blir jag åka. Jag har riktigt kebab. Om det flotte. This is so fucking spooky. Oh. Det var äckligt att köra på den här. Det var vidrigt. Den är liksom så här bulig och jävlig. Och fy fan. Jag gillar inte det. Det här är fan marginal alltså. Det är fan ingen som gillar det här, okej? Okay? Fan gav oss lite instruktioner här. Så ja, vi ska åka 3 kilometer hitåt. Och sen åka höger. Mot Tetskova. I am taller than you. Då har vi kommit fram till Persanska siesta någonting. Det ser fräscht ut. Och sen är det sol och så ut så här. Cult club. Yeah. And we have a gong gong. Fan, det är trångt ikväll. Ja. Jag kan sitta i soffan och spela det. Ja, det är trångt. Bästa hittills, för du var sånt jävla röj och det var sånt jävla allvar och det var sånt jävla pondus. Det var sånt jävla pondus. Jag var så jävla förbannad idag. Så det... Varenda grej satt som en, kändes som en smäck i hjärtat. Rätt ut. Hur länge har du spelat nu, Isak? Hur gammal är jag? Ja, visst. 8 år. 8 år. Bas. När köpte jag din stärkare? Någon vecka sedan. Jag spelar en månad. Och jag har redan kört om, va? Mm. Hur länge har du hållit på med musik annars, David? 2 år. Då började jag sjunga. Alltså jag har alltid sjungit för jävligt hela mitt liv. Men nu har jag varit framför stereo och jag har själv varit i duschen. Men för 2 år sedan, precis typ en månad efter jag kom ut från behandlingshemmet. Då ringde jag Leandro. Sen ringde Leandro och Isak, sen kom de hem till mig. Så körde vi Don't Forget Me i soffan. Vi höll på att dog. Ja. Det var så jävla roligt. Nu i efterhand, då förstår man nu när man känner dig så förstår man hur jävla höll på att skita ner. Ja. Det var så jävla nervös, det var helt sjukt alltså. Och ändå vill jag spela med, jag trodde du försökte. Jag var. Vi måste ha känt varandra i ungefär 2 år nu. Mm. Det blir 2 år nu i sommar, i vår. Right. Mm. Ja, det var just det, vi kom på det, typ, för vi båda fyller år på samma dag, den 28 maj. Mm. Men han fyller 05 och jag fyller, eller vad säger jag, han fyller 95 och jag 93. Och det var så ironiskt, för vi, först så sa Isak bara jag fyller på fredag. Men jag bara, vad fan i helvete, det gör jag också. Så då fick vi reda på att vi fyller på samma dag. Ja.
morning. Ja, nu hamnar väl i fel band här, va? Ja, det har varit lite körigt i år. Jag att det är dags att åka. Ja, men du är välkommen till Mästerverset. Ja, kanske blir det någon doa kör. Bye bye kurvas. Många tummar. Ja, det är bye bye kurvas. Ja, ett munspel är en dröm. Ouppfyllda också. Nu sitter vi här. Jag och Timothy. Nörda sönder. Nu sitter jag och exporterar. Det var på dagens gig från lilla GoPro då, som hände på scenen. Jag var lite orolig när jag började. Det var igår kväll så tejpade vi fast den istället också. För igår när vi satt upp den så bara tippade den ner efter första låten. Så det var inte så kul. Så nu tejpar vi fast den med silvertejp liksom. Men det blir nog nice. Folk är glada i det här landet. Det är inte Slovakien. Då hatar man sitt eget land och är arg. Ja, sig själv också. Men nu är vi i Tjeckien. Kolla på Bani. Kolla på Bani. Jag glömde. Hur tycker du luften smakar i Tjeckien? Hur luften smakar? Mm. Den smakar snus. Shit. Nej, jag vet inte. Det smakar inte bra igen så länge i alla fall. Så jag är glad. Så här kanske Choosing Life går hem. David klämmer en pinne. Och den har gjort ont fett länge nu. Men va? Vi var ju där för en stund sedan. Vi är utanför hotellet nu. Vi gick i den vägen. Ja, det är ju lite lustigt det här när man är 13 personer. Vi turas om att vara tankspridda allihopa så det går aldrig ihop. Men det finns en charm i det. Så. Nu har vi inte ätit sen klockan 11 i morse. Och nu är klockan 8. Så det är jag. Vi är lite hungriga. Är det pizza? För 30 spänn. Pizza där. Mm, det finns en sån. Hörni, skål på oss då. Ja. Skål. Kan du se åt Henrik att typ gå så fort han äter upp? För vi skulle vilja lägga oss. Och han kommer ju inte in om vi går och lägger oss. Men du skulle ju äta nu och sen skulle du gå och ta en till öl. Nej, jag skiter i det. Vi ska upp 9. Då håller du upp också. Så det. Vart är vi någonstans? Nej, vi är i BRNO. Brno. Det är en jävligt chill stad. Dock så imorgon, jag sa det till Graybirds också, vi måste göra lite snabba imorgon så vi börjar spela tidigt imorgon. För vi märkte väldigt snabbt att direkt efter 11, då är det helt dött överallt. Alla drar efter 11. Då har de kaffe väldigt övrigt. Kommer inte med riktig frukost. Cornflakes och smörgås. Tjena. Är du redo att gå och klippa dig? Ja, det ska bli intressant. Försöka förklara. Jag har förberett med en bild i alla fall som jag har tagit med. Om det går åt helvete så tar jag bara upp bilden. Och så. Det är klart. Jag borde precis inte, i princip inte säga att det är bra. 300 tjeckiska. Vad är det? Det är billigt det. 100 kronor ungefär kostar det. Nu är vi på musikaffären i Brno. Det är riktigt nice. Det är skitmycket gitarrer. Och det är jävligt mycket akustgitarrer. Och vi alla har hittat någonting som vi är intresserade av. Men får se vad plånboken säger. Hej! Tja! Det är som Dan Leif, men nej. Hej, det är nästan i time, men... Lukas? Ja. Ja. Det är så här man testar sängar i Tjeckien. Bra säng. Riktigt bra säng. Vi har varannan natt så är det väldigt skön säng och varannan natt är det hård säng. Men det här är faktiskt så här, mitt emellan. Nu är vi på Brooklyn Rock Club. I haven't seen it yet, so this is exciting.
Rock Club number one. Number one. Se där. Här har vi Alice Cooper. Där har vi... Ah! Hörrni, check this out. Det här är ballt. That's Angus Young. Wow. Där är vi ska. Hej, Isak. Hej, man. Vad gör du? Jag blåser på mina nagelband. De går sönder. Det blir som när man spelar så pass liksom starkt. Man spelar släping och nagelbanden gnider i stängarna ner. Har du limmat dem? Ja, nu är den blank. Blank och fin. Henkel superlim. Det är som ett, ja, som tre extra lager ut på. Skitbra. Inget problem alls. Har ni en tischa eller? Ni kan hänga upp och visa att vi har bandtischet allihop. Vi ska börja spela om en halv timme och det inte känns där. Inte ens en här alltså. Åh. Det är bara de som är istället. Ja, det blir kul. Det är helt sjukt, det blir så jävla nice det här stället. Så det känns som ett ställe som folk vill. Alltså vi spelar väl ganska tidigt. Men alla ställen som vi tycker är asnice, där är inte en käft. Och alla ställen vi tycker är så här riktiga putna kvarten, där är det asmycket folk. Det är asmycket, där är det så här lag, det syns att det är folk. Det gick bra. Det var svårt att ösa själv. Det var mycket ljud på scen. Men det gick helt bra. Vi gav en tröja till jägaren. Och till bartenden. De var superglada. De, ja. Väldigt cool reaktion. Det finns så mycket folk som köper merch här. Nej, folk köper inte merch här. Det är liksom, de har väldigt dåligt med pengar. Känns som. Allt är väldigt billigt och... De är så här, ja, det säljs ingenting, men det är värt att ge bort för att då bär de det och de blir jätteglada. Yeah, we're making a movie. Yeah. Yeah. Tell the name of your band. Secrets of Separation. Yeah, he's a singer as me. Great band. Mass Diversity. Great band. Yeah. I heard them in here. Great band. Ja, jag vet. Fan. Jag har bränt 30 spänn. Jag vet inte så mycket det är. Det är jättemycket. Det är 10 kronor. Det är skitmycket. Bara. Nu är fucking trötta. Och vi har sovit lite för länge kanske. Ska ut om 10 minuter. Det går ju. All over media. This is our so-called Instagram. Så lite halvfräscht ut i alla fall. Men det var ju nymålat, men det... På vänster sida. Ja, vi lurade, kan det lurades vi av igår. Kan fucking bedra. Det lurades vi av igår, herregud. We follow you. Ska du med och köpa mat? Ja. Mm. Vi köper med någonting hit. Ja. Alltså vi kan åka typ till Ikea och köpa jättemånga sådana här vägg och pizza. Ja, du får gärna följa med om du... Ja, absolut. Mm. Kung! Gott i grisen. Nej. LCHF-killen. Ska vi hitta spelstället? Där stod det kärkarkurren. Venue name. Shakoku...
Chakar, Kuva. Det är de här trumstocken man kan låna här. Henkes kvällsrutin det. Choklad. Tyckte du om det då? Det var nice. Det var rökigt, lökigt och nice. Det var bättre ljud än igår. Det var nice och det var... Och till jävligt folk. David. Säg god morgon till världen. God morgon! Pigg och kry. Nej! Sluta det där alltså. Pisspaus. Fan, vi ska kissa på kanten nu. Vi ska kissa på kanten. Vi har haft något rivigt. Pumpaspray kan vi dricka. Du har ankommit till Mandorskova 831 km på vänster sida. Isak, Youth Music Club. Varför har ni skrivit in spelstället? Va? Det skulle vi ju inte göra, Isak. Fan. Ja, det är bara att åka hem. Praga plus hostel. Praga plus hostel. Kan vi ha dusch också? Vad bra. Yeah.
Nu har vi anledning dit. Det är Music Club Isak. Det är bra. Music Club Isak. Det är Music Club Isak. Ja, så det är det som jag tänkte på också. Men jag skulle köra vårt vanliga sätt och sen att vi börjar senare. Då gör vi, spelar vi alla tre på typ en, för typ två timmar max. Spelar vi allihop på. De som blir halvtolv. Ja, vi kör. Ja. Ja. Men att vi är framför scen och liksom peppar varandra. För det säger även ägaren, det är också att okej, okay, det här är ett team som de jobbar ihop. Ja. Det här är ingen folk som stöttar vi varandra. Ja, Henke, är det några folk då? Ja, det är i alla fall jag här. Och du är här. Visst. Och Ingemar här. Mojta. Vad roligt att Henrik är här. Mojta är här. Ingemar är här. Har alla tagit? Jag har inte tagit någon. Jag har den enda som bara ätit. Några matcher. Jag har ätit en skinkbit. Ta en till eller? Ja, jag tror det. You like. Det här är bra för jävla vad röd. Blicka igen. Jag har aldrig gjort någonting som har slitit på axeln. Basisten spillde öl över Maris och Olles topp. En halv liter öl rakt över Olles topp, genom Olles topp. Sen sipper den ner i Maris topp. Fast de sa att de skulle, att vi fick ju deras kontaktuppgifter så. Ja, men de var ju ganska schyssta i slutet. De ville att, alltså att Olle skulle ta hans orange combo. Men för vi vill ju åka inte Old Town. Old Town Square. Ja. För där känns det, där är det mer. Fast det är här marknaden, själva marknaden. Ja, men är det den marknaden? För det står ju bara. Jo, men det är det. Prague Market. Det låter ju som en typ en ICA-butik. Nej. Det här är, alltså, det här är torget som är marknaden. Nu kommer bussen. Rallysbussen kommer! Thank you so much. You have a fucking tourist, right? I'm like, yeah, but you're good. The Chinese are worse. Är vi i Gamla stan nu, tror jag? Nej. Jag hoppas att Subway inte finns i Gamla stan. Eller va? Nu är din motherfucker. Ja, nu kommer jag inte undan. Nu sitter vi på en fin restaurang i Prag. Jag har sprungit runt och hoppat. David mestadels. Hela dagen. Jagat svarta jackor som de inte har i Prag. Vi ska käka lite bättre mat. Inte pizza, det har vi ätit tillräckligt av. Dagens lära, inte pizza. Dagens lära.
jag håller in dig. Hur känns det, ditt jävla as? Berätta lite om turnén, hur den har varit, hur det känns. Turnén har varit lite som fan, för vi har åkt runt hela tiden. Vi har inte suttit stilla mycket. Men det är skönt att vi får sova på samma hostel i kväll som vi gjorde förra. Så ska vi flytta runt hela tiden. Berätta om incidenten som hände idag. Varför vi är kvar en natt till? Jo, det hade blivit någon vattenskada på spelstället. Så de bara, nej, fuck you. Tyvärr, sorry, bra till helvete. Åk tillbaks dit vi kom ifrån. Så att, ja, vi shoppar istället. Tråkigt. Men lite skönt. Ja, nej, men det var ju rätt sånt. Jag gillar lite. Tar det lugnt. Vart ska vi imorgon då? Nej, det är grejen. Man har ingen jäkla aning om vart vi ska spela. Alltså, de heter liksom... Ja, saker. Likadant. Ja, de heter lite likadant. De ligger lite kors och färs. Alla heter någonting Music Club. Ja, exakt. Vi bara kollar GPSen. GPSen läser allt. Tack för Gud. Vad spelar ni för något? Chicago. Det här tog ju tid, det här. Can you open the fucking gate? Thank you. Ja, otrevlig du ska vara, David. Fan, nu är han bara, I will try one more time. Tar du emot han? Ja. Vad gör jag? Aj! Jag vill att du skulle stänka på rutan. Ja, det går inte, jag får inte bort han. Filmen jag har mellan ögonen. Ja, nej, men åk till spelställe istället. Kan du flyga hem med lite där PNG 160? Bra, men då ses vi där. Men de talar jättegott om det här stället. Väldigt gott spelställe. Ja. Nej! Hur känns det att sjunga utan monitor? Ja, det är spännande. Alltså, vi har gjort det en gång på R&Q. Då märkte jag att jag inte ens av det. Så vissa ställen går om det är bra kräm i grejerna. Ska jag prova? Hur känns det, ditt kräk? Jo, du vet, det känns bra. Det känns stabilt. Jag har mina redskap här, så att jag är uppvärmd och redo. Jag vill inte höra er när jag spelar, för det låter så illa, så att jag är glad att jag slipper monitor faktiskt. Det blir bra. Där har vi pappa Ingmar. Han är trött. Han är trött, full kål och koll på ungarna. Hello everybody! We are Master Ursuline from Sweden. We're so pleased to be here. Our first song is called We Can Be Free. Don't have
Masterversity. You can buy t-shirts. We can say hello. Everything. We're here the whole night. Ja, men det är vi! Oh. Men jättebra bild. Ja. Super Mario var bättre. Jävligt lyckad sista kväll. Vad ska jag säga? Alla spelar skitbra. Det var mycket folk. Det var utmanande folk. De var svårflörtade. Men man märkte att de uppskattade det de såg. Men de måste ha varit jävligt nykter ikväll. För de var flyga. Men det var väldigt bra gig. Trots att vi inte hade några medhörningar. Vi hade bara liksom be oss att gå på. Och allt har blivit bra. Så bra nu. Niklas håller med. Han är svett så in i helvete. Han luktar nästan. Nu är det sista gången jag lastar in den här bilen på den här jävla turnén. Och det funkar varenda gång. Det här är marginalen liksom. Är den här neråt, då går det inte att stänga. Är den uppåt, då går det att stänga. Då snackar vi rövhårsmarginal. Underbart. Morgon, gruvar. Då sticker vi från landet. Timothy som kör. Nu är vi i Tyskland. På väg hem. Hur känns det, Timothy? Det känns bra. Jag har kört i någon timme. Ja. Det gick ur. Det går fort. Folk kör som idioter. Alla kör om Timothy. Leandro från Nonna Ladies. Där har vi någon till. Han har som sover! Okej, Henrik, vad är det som händer? Ja, vi vill stanna av polisen. Får inte kärringstopp nu, snälla. Grabbar, vik hädan. Nu har det precis blivit stoppad av polisen. De letar efter droger och knark, så vi fick tömma hela bilen. De har tagit Henrik och Leandro. De har tagit Henrik. Ja. Vi såg ju någon här kärringstopp när vi skulle följa efter dem. Ja, jag var så skaka liksom. Ja. Du har liksom bilen fick mig att stoppa. Nej, men så det är faktiskt ironiskt. Trots alla spelställen som vi har varit på när vi har luktat braj varenda kväll. Så känner ni inte under det. Så det för att ju andra har rökt. Precis, för att andra har rökt. Vi har inte rökt. Såklart. Nu är vi på väg hem. Nu väntar vi på färjan till Danmark. Från Tyskland till Danmark. Ni skulle sett killen som satt i när vi köpte biljetterna. Hans blick när vi frågade. This is the boat to Denmark, right? Han ba. Oh, yeah! You stupid assholes! Han tänkte så igen. Vi har åkt igenom så mycket tunnlar nu så det är svårt att ha många. Jag vet inte vad som är barn längre. Nu är turnén avklarad. Sista natten i Danmark. Sen blir det Sverige imorgon. Malmö till Gävle. Det är 8 timmar. 8, okej. Det står så här. Det är 780 kilometer. Ja. Så 8 timmar bilres. Tackar. Nu ska vi ta och sova nu. Yes. Kolla. Over and out and out and over and in. Kongelmastaj. Ja, Timothy. Var du på väg nu då? Kongelmastaj. Kongelmastaj. Det är Donken kanske. Donken sen Sverige. Vi är på väg hem. Donken sen Sverige! Yeah! Nu börjar man känna igen sig. Nu börjar det kännas som att vi verkligen är i Sverige. Vilket vi är. Nu är vi två i Sverige och det syns. Kallt. Mycket smidigt. Blåsigt. Det skulle vara klass 2-varningar alltså. Då kör vi lite lugnt. Får vi kolla om den håller sig nu då? Jag är rädd att den bara blip. Ja. Hej allihop. Tja. Nu är vi helt slut. Kom hem till brorsan. Efter att ha åkt från Danmark i morse. Blev vi några mil i år? Vi har lätt passerat över 500 mil på den här turnén. Bara bilåkande. Vi har åkt från Polen, Tjeckien, Slovakien, Tyskland, Danmark, Sverige. Tjeckien, Slovakien. Och sen tillbaka till Tjeckien. Ja. Igen. Och sen till
Tyskland och sen sjukt mycket fram och tillbaks. Alltså. Mm. Ja. Det är svårt att få ihop det. Ja. Det här med gigställen att det ska klaffa liksom. Så därför blir det bara hela tiden. Men det känns jävligt bra hemma. Och vi är så jävla nöjda med den här turnén. Och det är jättekul att Timothy har filmat allting och fått möjligheten att låna de här grejerna. Så han kan göra en video. Det är helt underbart. Det har varit kul som fan. Mm. Hoppas ni har tyckt att det har varit kul att se vad vi har gjort också. Mm. Så, det är vi som är Masterversity. 2017. Precis, Europaturnén 2017. Vår första Europaturné. Så gå in och gilla oss på Facebook, kolla upp vår musik. Vår EP kommer snart. Runt här i april. Så det... och ge Timothy bra betyg nu, för han jävlar vad han har jobbat hårt. Han har hållit in den jäveln hela tiden. Han har sett ut som en riktig turistjävel nu. Men alltså, han har sett ut som riktiga rockers liksom. Men det är bra. Och förhoppningsvis tar han med lite klipp som vi har filmat på han. Det är väldigt få, men ändå. Ja, ska vi se. Tack för oss. Nu är det för mig att Henke inte blev med. Nu är det att han blundar hela next generation, save them all.